Ja, då är man i Polen och ska prova McDonald's här. Vi har en Mac Royale. Ingen aning vad som är på den. Får vi prova? Bacon. Barbecuesås. Någon typ av lök på den. Det var det klassiska köttet. Osten ser lite konstigare ut. Den är så lite mörkgul. Vad det annars brukar vara. Och ett annat bröd. Nej, men här var bra. Det här kanske kan komma till Sverige. Mac Royale heter den där. Riktigt bra Polen. Bättre än Sverige. Polen levererar. Jättebra. Hej.